Hej och välkomna tillbaka till min kanal och ännu en vlogg. Idag och imorgon så tänkte jag att jag ska storstäda lägenheten. Och jag tänkte att ni skulle vara med på det. Jag tjuvstartade faktiskt lite igår för att som ni säkert vet så har vi haft lite problem med att det har varit lite stopp i avloppet i köket. Igår så blev det så pass att vattnet liksom inte rann ner överhuvudtaget. Så jag började rensa, kopplade av allting. Det var ganska svårt för att så fort jag kollade på någon form av video på hur man rensar avloppet på YouTube så hade de bara ett sånt här lås. Men så var det inte i köket utan där är en annorlunda koppling för att där är en slang som går till diskmaskinen och sen så är det liksom två stycken som sitter i diskhona. Jag trodde att man skulle kunna skruva isär alla de här delarna så att man liksom kunde rengöra varje del för sig själv. För att det liksom så här, det går så här upp och ner och åt alla håll och kanter. Och det är väldigt svårt att få det rent om man inte kan skruva isär det. Det kunde man inte göra. Så jag fick ta ut hela den här grejen. Försöka spola rent den i duschen, men som sagt det är jättesvårt för att det är liksom rör som går så här så att, och där är knappt något tryck i vår dusch så det går ju liksom inte att rengöra det så bra. Sen så satte vi fast den igen, men det var fortfarande totalstopp, alltså vattnet rann inte ner överhuvudtaget så vi felanmälde det igår och idag så ska någon som spolar kontakta mig. Så förhoppningsvis kan de komma idag och göra det. Så här har vi hela situationen. Jag har inte skruvat på den här för att jag tänkte att det var onödigt eftersom det fortfarande var stopp. Men som ni kan se, om vi spolar här lite. Så rinner det upp här. Och vill inte rinna ner igen. Det ser ut så här. Så det var liksom hela den här långa jag hade av och försökte spola. Men ja, det hjälpte faktiskt ingenting. Jag har faktiskt köpt en ny sån här stekspade. Jag var på Lidl igår. Och vår salt så här. Jag vet faktiskt inte helt vad som har hänt. Men det är inte så lätt att vända på sakerna när den helt så här sönder. Så jag hittade denna och köpte den. Här är ju en liten disksituation här, men jag har inte vågat alltså köra diskmaskinen för att den tömmer ju vattnet på samma ställe. Alltså jag blir så jävla förvånad. Det var skitlätt att ta ut spisen i de andra lägenheterna vi har bott i. Alltså när vi har skulle flyttstäda och sånt här skulle ta ut spisen så har det varit i princip omöjligt att få ut den. Alltså det har varit så svårt. Vi har hållit på med hur länge som helst. Här var jag tog och drog lite och så flyttade skitet på sig. Jag är riktigt så här tog i för att jag tänkte det här kommer att bli jobbigt och så bara den. Här såg faktiskt inte så jävligt ut som jag trodde att det skulle göra. Här är helt klart lite skitigt på golvet och sånt. Och här behövs ju torkas av så här på sidorna. Men det var helt klart bättre än vad jag trodde. Så jag tänker att jag ska bara städa av den så här runt om. Ni ser att det har blivit äckligt här. Här på sidorna. Och sen, om vi tar bort handdukarna så kan ni se hur skit den här är. Den behövs definitivt tvättas av. Jag tänkte att när jag ändå håller på här så ska jag försöka rengöra fläkten. Men alltså jag vet inte om man kan ta av den. För den här fläkten är lite konstig. Ah, det var lättare än jag trodde. Den här behövs ju rengöras. Eftersom vi har situationen med stoppet i avloppet där så använder jag vasken i badrummet istället. Into the danger zone.
nu återgår vi till spacen så att jag kan bli färdig med den. I set myself aside, lead the way on this trial. If you don't know the way, we can stop and make a change. I know we walk for days, losing hope, fading love. This night will be okay, waking up to another day. Så var spisen som ny igen. Tada! Nästa steg här i köket hade jag tänkt vara att jag skulle plocka undan. Men nu kan jag ju faktiskt inte plocka undan allting för att vi har ju en liten disksituation där. Alltså jag tänkte inte ställa mig och diska disken på toaletten. Så den får faktiskt vara där tills det har blivit fixat. Men jag tänkte att jag ska försöka plocka undan så gott det går. Vi har jävligt mycket skit här som står. Som här är ju en hel situation. Det är jag som sparar på glasflaskor och glasburkar. Men det är ju fullt här i det här skåpet. Så jag hade behövt ställa dem på något annat ställe. Jag bara att jag ska gå över alla skåpen och fläkten och bara torka av. För att de har hunnit bli ganska så äckliga. Sen så ser de ju skitiga ut än vad de är för att de har tappat färg på vissa ställen. Men ja, det ska jag ju åtgärda sen när jag ska måla om luckorna. Men det ska jag inte göra idag. Rengöra diskmaskinen på utsidan för att förra veckan så rengjorde jag hela diskmaskinen inuti. Jag tvättade av den, jag körde den på ett program med ättika och bikarbonat så den är helt ren inuti så det är bara egentligen utsidan som behöver städas. Jag tänkte att jag skulle köra med robotdammsugaren. För att jag har dammsugat lite nu under tiden med vanliga dammsugaren. Så jag tänker att jag kör robotdammsugaren sen så får den gå här i köket också och svabba golven samtidigt. Vi är hungriga nu. Vi behöver få i oss lite lunch. Jag ska göra lite nudlar. Jag köpte faktiskt så här kimchi. Jag var på Lidl igår så hade de. Kostade 15 kronor så jag köpte den och jag har testat den. Den var faktiskt skitgod. Jag la på lite på mina nudlar. Så jag ska bara äta och sen så måste jag försöka få tag på en handläggare på Arbetsförmedlingen för att jag vet inte vad som pågår helt ärligt. Emma, du sitter framför kameran. Så, nu har det klarat upp sig lite. Så du kan berätta situationen, det är lite komiskt. Alltså det var nämligen så här att Arbetsförmedlingen har, jag är inskriven i Arbetsförmedlingen för att jag söker jobb. Men de har så här att man kan få ett starta eget bidrag. Så om man startar ett företag, man kan ansöka om det. Och så får man samma ersättning som man får när man går arbetssökande och är med i ett program som ungdom. Så får man samma ersättning i ett halvår. Bara som ett sånt här litet extra stöd när man precis håller på att starta upp någonting. Så det har jag ju hållit på med nu lite fram och tillbaka. Försöka få tag på folk som håller på med det och bla bla bla. Och sist jag fick tag på den här personen så pratade vi. Så sa han så här att det fanns en kurs man kunde gå. Och han pratade om det som att det var en endagskurs. Och jag bara ja men jättegärna, det går jag gärna på liksom så att
Jag vet inte vad man skulle lära sig där, men antagligen någonting som man har användning för sen. Så jag tänkte det är jättebra, för att han sa att det finns ett datum den 24 januari och sen är det ett datum den 27 februari. När man säger det så antar jag ju att det är den dagen. Nej, det var en 5 veckors kurs. Och jag har inte fått någon information om det överhuvudtaget. Och det här är ju liksom standard när det gäller Arbetsförmedlingen. De glömmer att skicka saker till en. Så det skulle ha skickats ett beslut till mig med information om den här kursen. Så var det någon snubb, för att det är inte Arbetsförmedlingen, de håller inte sina egna kurser, utan det betalar man andra företag dyrt för att göra. Det var något företag i Malmö som höll det här. Och han ringde till mig och han var skitotrevlig. Jag förstod typ inte vad han sa, för att han kunde typ inte prata svenska, så det var väldigt svårt att förstå. Och han bara upprepade samma sak hela tiden, fast jag liksom lugnt och stilla försökte förklara situationen. Men att, för att han bara, ja du skulle ha börjat här idag och du har inte varit med och sånt här. Och jag bara, men jag har inte fått någon information. Och så skulle det varit något mail som skickades och det hade inte skickats för, jag vet inte. Och sen skickade han mailet och sen så såg jag att det var imorgon. Och liksom, jag... Jag har redan planerat in saker imorgon, så jag tänkte om man kan flytta det till det andra datumet, för jag trodde ju att det var en dagskurs. Och han bara, ja, det är varje dag, varje dag, varje dag, 5 veckor. Jag bara, va? Så försökte jag förklara, bara, ja, men jag har inte fått något beslut från Arbetsförmedlingen, jag har inte fått någon information om detta. Jag får återkomma liksom, för att jag behöver ringa den här andra handläggaren, för jag vet inte alls vad det här handlar om. Och han bara fortsatte upprepa allting som han sa. Jag bara, alltså jag får återkomma, för att jag vet ingenting om det här liksom. Så jag ringde till handläggaren igen och då sa han, nej nej, det är en 5 veckors kurs. Och jag bara, ja, det var inte vad jag, alltså vad du sa. Utan när du sa det så lät det som att det var en endagskurs. Så sa jag det, att jag inte är intresserad av att, alltså det var på heltid. Nu var det faktiskt på distans för att det är corona, men annars hade det varit i Malmö. Då skulle jag åka till Malmö varenda dag, liksom vem fan ska betala det för det första. Typ hela bidraget jag får för att jag är med i Arbetsförmedlingen hade gått till ett Skånetrafiken månadskort. Och liksom hålla på med det i 5 veckor. Under de här 5 veckorna så kan jag göra 1000 andra saker som... Då får jag skrota hela idén också med att starta eget. För att starta eget är att jag ska starta eget med mina sociala medier. Och då kan jag inte göra det de veckorna. Och då kan jag lika bra skrota idén liksom. Men jag behövde inte gå kursen. Utan det behövde man inte göra. Så jag ska bara fylla i den här blanketten som jag har fått. Där man ska ansöka. Men det är liksom, det är så typiskt. Att helt plötsligt så bor man... ska vara någonstans. Och ingen har gett information om det. Det var som första gången jag skrev in mig i Arbetsförmedlingen. Så hade jag... Jag hade varit där och skrivit in mig första gången jag var arbetslös. Och sen så skulle jag dit på ett möte. Och jag kom inte in. Och tiden gick. Och min tid gick liksom. Jag skulle typ vara 9 eller någonting. Klockan blir 9:30, jag ringer liksom så här kundtjänst, de kopplar mig, för det här var Ljungby. De kopplar mig till de som sitter i Ljungby. Och för det första så kunde man inte så här, hon, tanten som jobbade, hon kunde inte förstå att jag hette Tova, utan hon hela tiden, Linnea. Jag bara, det är mitt mellannamn, jag heter inte Linnea, jag heter Tova. Men hon kunde inte koppla det, jag vet inte. Det var tydligen svårt. Och hon bara, ja, du vill avboka din tid. Jag bara, nej, för i helvete, jag står utanför. Alltså jag försökte säga det flera gånger, jag står utanför och väntar. Ja, men då hade tydligen den handläggaren blivit sjuk. Men det var ingen som hade liksom så här informerat om det. Jag vet inte, på andra arbetsplatser behöver man sjukanmäla sig. Kanske man inte behöver på Arbetsförmedlingen. Nej, så jag stod där utanför. Fick stå där i typ 40 minuter till. Tills de kunde... ta in någon annan som typ kunde ha samtalet med mig. Och så, alltså det är så typiskt. Arbetsförmedlingen är ett skämt. Men jag har många roliga historier därifrån nu. Det är i alla fall skönt att nu för tiden så behöver man liksom inte gå dit där fysiskt. Utan man kan sköta typ allting man gör hemifrån. Och bara få lov att söka sina jobb. Men nu så tänkte jag att jag ska... städa här i vardagsrummet. Så det första jag tänker att jag ska göra är bara att aira mig på läppen.
är att jag ska plocka undan allting. Jag kom på det nu att jag ska bara så här försöka få bort allt hår från soffan innan jag börjar dammsuga och plocka undan. Så jag använder en våt trasa bara för att försöka fånga upp håret. Kolla, det var ändå en del hår som låg där på. Så allt är borttaget som inte ska vara där det låg. Jag har satt upp alla stolar och alla bord. Så nu tänker jag att jag startar robotdammsugaren. Och samtidigt som robotdammsugaren går så kommer jag även gå med den vanliga dammsugaren. Och försöka få bort lite extra katthår och sånt här. Städningen går jättemycket långsammare än vanligt för att jag har ju möblerat om här. Så jag har flyttat på robotdammsugaren så den vet ju inte riktigt var den är. Och sen den gamla kartan går inte att använda längre. Och sen så har jag ju haft här, alltså stängt av in till köket och de andra rummen. Men jag vill att den ska gå in här också. Så att den så här behöver lokalisera sig. Så den vet inte alls vad den håller på med. Men jag har tagit två nya handdukar i alla fall som jag tänkte hänga här. Nu har jag låst in dammsugaren i köket. Men jag tänkte ju att jag skulle svabba golvet med robotdammsugaren för det är en sån funktion. Men sen, jag fick en sån här julklapp, en Swifo. Så jag tänker att jag ska använda det. Och det är ju då mopp och sen så är det såna här till. Som är blöta. Dock så när de här har tagit slut så kommer jag ju inte köpa nya sådana här. För att jag tycker att det här är extremt alltså slösaktigt att behöva det här. Jag kommer bara ta en trasa och vira runt om den här. Så jag, för att jag behövde en ny mopp och moppen funkar ju. Istället för att liksom så här köpa nytt varenda gång jag ska städa. Så kommer jag bara återanvända någon trasa som jag har hemma. Det funkar liksom lika bra. Vi ser. Ska du lukta? Det är inte till dig. Här är den. Så. Nu är jag färdig städat överallt. Siri är ledsen att den här inte åker omkring med. Jag har satt tillbaka borden. Allting ser ut som vanligt. Nu så tänkte jag ta sovrummet. Och här är egentligen inte alltså, så mycket som bara städas. Jag ska bara damma av lite och sen dammsuga lite snabbt. Sen är inte här något mer som behövs göras. Här inne så svabbar jag inte golven varenda gång jag städar. För att nästan hela golvet är täckt av en matta. Så det är inte så mycket yta som ska svabbas. Så liksom här. Här blir liksom inte skitigt inne. Här var ju fint ett tag. Här på byrån. Men Selmas favoritställe att sitta på är uppe på det här smyckeskrinet. Och ligga och peta ner allting som stod här. Så vi fick ta bort det. Det luktar väldigt gott här faktiskt. De där Swiffer-papporna hade en väldigt god doft. Jag har också så här insett att när jag hade palmen här lite att jag tror nog jag vill ha någon form av växter. Alltså jag tror nog min palm håller på att återhämta sig för att den här var ju, alltså den var typ helt död innan. Jag hade behövt klippa bort några av de här
bladen. Men den börjar faktiskt återhämta sig lite. Den börjar bli lite grönare än vad den var innan. Jag tog även bort, jag hade knutit en liten, ett litet snöre om den för att när den precis har blivit attackerad så, alltså bladen stod åt alla håll kanter och den kunde liksom inte hålla sig uppe. Men nu har den blivit stark för att den har stått sådär typ i några månader. Men nu är den tillräckligt stark för att hålla sig uppe själv, så jag tog bort snöret och så får den växa till sig fritt. Något som jag verkligen måste ta tag i, det är vårt kontor. Alltså vi har ju inte gjort någonting där. Det enda vi har gjort är att vi har flyttat in grejerna som vi behöver ha där inne. Våra datorer, så att vi kan använda dem. Sen så har vi ju satt in en garderob där också, den som stod ute på balkongen. Sen resten har bara vi ställt in för att det har funnits plats. Och alltså jag måste smörja in mina läppar. De är så torra. Nej, men vi har ju bara så här typ kastat in saker där. Växten stod där inne ett tag och katterna var på växten, så jag gjorde överallt. Det ligger saker överallt. Jag har så här inte velat ta tag i det för att jag har tänkt så här, jag tar tag i det när vi ska fixa där inne. När vi ska bygga nytt skrivbord och bygga hyllor och allt sånt här. För att jag, alltså jag vet inte, jag ser typ så här inte mening med att göra någonting förrän jag ska göra det bra. Så då har jag skitit i det. Men nu är jag så trött på att det är så jävla stökigt där inne. Alltså det behövs storstädas där. Det behövs rensas. Det behövs organiseras där inne. För att det är så stökigt och skitjobbigt. Och man, alltså det går knappt. Jag kommer knappt in till min stol. Liksom. För att det står en fåtölj mitt i rummet. Och det kommer ju dröja ett ganska bra tag tills vi faktiskt fixar där inne på riktigt. Med skrivbord och hyllor och allt sånt här. Så att jag tänker att det är bara lika bra att ta tag i det idag och ja, rensa bort allting från golvet. Det kommer liksom inte bli fint där inne. Men så att det inte ligger saker överallt och dammsuga, svabbar. Få lite ordning på det i alla fall, även fast det liksom inte är perfekt. Här är mardrömsrummet. Batteriet i dammsugaren tog slut. Så jävla tråkigt när jag var inne i ett flow och liksom höll på att fixa där inne. Men ja, den behöver laddas upp. Jag vet inte hur lång tid det tar faktiskt. Min kamera alltså håller på och fuckar igen. För att den gjorde ju det för ett tag sedan. Och så köpte jag ju en ny. Men jag tyckte inte om den, så jag lämnade tillbaka den. Sen så började jag använda den här kameran igen. Och den har ändå funkat okej liksom. Det var inte så farligt som det har varit innan liksom. Så jag bara, åh, skönt liksom. Kan fortsätta använda den, behöver inte tänka på kamerabekymmer mer, men idag har den packat ur flera gånger. Så det är skitstörigt för att, alltså det är massa saker som när jag håller på att göra grejer så stänger den av sig och så försvinner saker jag har gjort. Och, alltså jag kan ju inte så här. Åh nej, klippet när jag städade försvann, jag får städa en gång till. Alltså så jävla kul är det inte att städa. Vad är klockan? Alltså klockan är inte så mycket, klockan är 3. Jag tänkte, åh, jag kan börja på maten nu när dammsugaren laddas, men det är lite väl tidigt. Oh, just det, jag har inte visat det, men jag planterade faktiskt om lite växter igår. För att jag kände att några behövde lite större krukor, innerkrukor. Och några var typ så här lite döende, så jag behövde rädda dem. Så min ena Calathea här satte jag i en större kruka. För att den har börjat bli så himla stor. Alltså den här var jätteliten när jag köpte den. Den hade typ 3 blad. Nu har den blivit jättestor. Så jag planterar om den i en större kruka. Tyvärr har jag liksom ingen ytterkruka som är tillräckligt stor. Så jag har fått sätta den så här på en tallrik.
Jag planterade även om den här litet elefantöra. Det som hade hänt med båda mina elefantöron faktiskt, det var att alltså jorden var så jävla tätpackad runt rötterna. Alltså det var bara helt jävla hårt. Så liksom växten höll typ på att dö för att alltså rötterna kunde liksom inte plocka upp någon vätska. Så jag stod hur länge som helst och så här pillade loss små delar så att rötterna kunde få komma loss. Och så planterade jag dem i lite luftigare jord. Men det var den här, så större kruka fick den också. Och sen den här, samma kruka, men jag planterar om den och sen planterar jag en till i samma, för att jag hade en stickling som stod i vatten. Jag behöver plantera om mina palettblad sen, men jag vill vänta tills det blir vår. För att de växer så dåligt nu på vintern, så jag vill helst inte plantera om dem nu. Och den där har nog dött. Alltså jag vill så gärna köpa några nya växter sen också. Få in lite mer grönt. Jag vill jättegärna köpa en till sån porslinsblomma som jag har ute i vardagsrummet. Den som växer på väggen. Jag skulle vilja köpa en till som kan växa åt andra hållet. Så att det växer blad ovanför hela fönstret liksom. Det här var så himla fint. Men porslinsblommor brukar jag köpa på GKs faktiskt. För att de är väldigt billiga där. Så jag får köpa mig en sån där. Någon gång, om vi ska åka dit någon gång i framtiden. Ni kan ju se den här. Det är denna som är så här, som har växt så himla fint. Jag råkade, jag skulle så här fixa med de här grenarna, så råkade jag bryta av en. Så det var jättetråkigt. Alltså, min telefon har ringt i ett idag. Alltså jag tror jag svarat på typ 10 samtal. Och det har varit då den här mannen som ringde och skrek på mig för att jag inte var på kursen som jag inte ens visste skulle vara. Det var två vaktmästare och sen så har jag sökt jobb förra veckan och alla jobben som jag har sökt har alla liksom hört av sig. Och det gjorde de idag för att ja, det är måndag idag och jag sökte dem typ i fredags. Men jag ska i alla fall på en arbetsintervju nästa vecka. Hur långt dit tar det? Hur långt dit? Hon är så söt. Var är det att jag har inte sett henne? Hon har legat uppe på sänggavlen. Och slått mig i huvudet och skit. Ja, jobbig mamma. Vi har inget lock till den här så jag försökte. Alltså det där var det dummaste sättet. Ja. Du vet, du hade kunnat ta två lock istället. Vi har inte två lock, Sebastian Egonsson. Man hade kunnat lägga en plåt över. Ja, gör det istället. Vad bättre. Så, nu så får fan den vara färdladdad. Och jag ska fortsätta fixa här inne i kontoret. Så, nu är det klart här. Jag flyttade denna lite närmare, gjorde mer plats till min skriva och sånt där. Satte fåtöljen där igen. Tavlorna får stå där. Flyttade över kylskåpet hit här. Och jag tog bort lite skit därifrån och sånt. Sen här, som jag sagt innan, så ska jag ha ju ett långt skrivbord så att jag får plats med dator och kunna sitta och skriva och sånt. Och ha symaskinen. Sen hade jag tänkt att jag ska bygga en sån här katttrappa som går typ hela vägen här. Så att de kan gå upp och lägga sig här uppe. Och sen typ lite hyllor eller någonting där så jag kan ha mina grejer. Och sen då på Sebbes sida. Här ska vi sätta upp hyllor hela vägen så att han kan ha alla sina sådana här saker uppe. Som han har haft innan. Och sen ett till skrivbord här. Och koppla in kylskåpet och allt sånt. Det är ju lite som behövs fixas här. Men nu är här i alla fall städat och rent. Så vi behöver inte
tänka på det. Sen så kan jag ju bara låta robotdammsugaren gå in här och dammsuga när jag startar den, för att nu är här ju inte massa saker som ligger på golvet och är i vägen. Jag kom på det att jag måste fylla i allting jag har städat idag, för att jag har gjort så här att jag har gjort en liten tracker i min bullet journal med såna här saker som jag liksom inte gör super ofta men som ändå behövs göras lite då och då, och jag kommer inte komma ihåg om jag gjort det eller inte om jag inte liksom skriver upp det. Så här har vi yearly trackers, och jag har städat diskmaskin, vilket jag gjorde den 16 januari. Städa tvättmaskin. Det tänkte jag att vi ska göra imorgon. Tömma och städa kattlådan. Organisera walk-in-closeten. Städa kylskåp. Städa bakom ugnen. Det ska jag fylla i att jag har gjort. Sen så har jag även rensa avlopp kök, och det gjorde jag ju igår. Jag har rensa avlopp badrum. Det var inte så himla länge sedan jag gjorde det. Så det behövs inte göras. Jag fastnade verkligen framför datorn. Jag satt och gjorde färdigt en visningsbild till bilden. Till bilden? Bäh! Till videon som ska upp imorgon. Jag fick min lön idag. Så jag har suttit och lagt undan skatt och såna grejer. Jag tycker inte om att ha på mig så här höga tröjor när jag ska tvätta ansiktet, för det känns inte som jag kan komma åt så här på halsen. Min oljerengöring, den här, är ju alldeles strax slut. Det är inte många användningar kvar. Så jag har faktiskt köpt en ny, för att jag behövde köpa en ny body lotion. Så då köpte jag faktiskt den här från CeraVe. Den här var jättemycket billigare. Jag tror den från MAC kostar typ så här 250 kronor. Där är 150 milliliter i. Den här kostade, vad fan kostar den? Typ 149. Där är 473 milliliter i. Så det är ju lite skillnad priset. Så jag tänkte att jag skulle testa den här från CeraVe och se om jag tyckte om den. Jag kollade på lite TikTok som är folk som använder den, och det ser ut som någonting som jag skulle tycka om, och jag tycker ju om CeraVe i övrigt liksom. Vad är er så här favorittid på dygnet? Min är nog så här på kvällen när jag gör min hudvård, för då försöker jag liksom så här varva ner och jag tar tid åt mig själv och liksom faktiskt gör alla de här stegen, och jag känner liksom så här att jag tar hand om mig själv, och ja, det är lite så här terapi. Har ni någon sån stund på dagen som ni liksom älskar lite extra? Jag vill jättegärna veta. Det är så intressant att se vad liksom andra tycker om att göra, och vad som liksom så här sätter guldkant på ens vardag. Godnatt! Jag tänkte säga god morgon, men det är inte morgon. Klockan är 24. Jag har inte haft en bra dag överhuvudtaget. Och jag satt faktiskt ner och spelade in ett avslut på den här vloggen. För att jag tänkte att jag kommer inte vilja vlogga idag. Men ja, alltså jag har bara mått väldigt dåligt. Jag är inte på jättebra plats just nu. Jag är bara jättestressad och trött på min tillvaro och hatar allting. Jag känner bara att jag behöver förändring. Men nu så är jag faktiskt, jag mår mycket bättre nu. Jag har fått lite mer energi. Och idag så var de även här och spolade vårt avlopp. Alltså det gick jättesnabbt faktiskt. Det tog typ 10 minuter. Men jag har precis lagt en duk i blöt, för att vi hade ju en duk innan på vårt bord i vardagsrummet, men jag tror vi har spillt ketchup på den. Så nu har jag lagt den i blöt med lite så här typ vanish-blekning.
Se om fläcken kan försvinna och sen så behöver jag tvätta den som vanligt. Jag har varit lite rädd för att typ göra det med det för att det är så här. Det är nog, är det linne? Kanske. Det kanske är riktigt linne. Jag är lite osäker för att det känns lite som det är bomull, men ändå inte. Jag vet inte. Men jag har varit lite så här rädd att tyget ska reagera dåligt. Och jag tycker det är en jättefin duk. Och jag har köpt den på second hand. Så jag kan ju, alltså jag kan ju köpa en till vit duk. Men just den duken tycker jag är jättefin. Så jag vill liksom inte förstöra den. Och den är perfekt storlek när bordet är runt och sånt här. Så jag gillar duken jättemycket. Så jag har varit rädd för att tvätta den liksom. Då var den toaletten färdig. Då går vi över till badrummet. Här ligger min duk. Det är här fläcken är. Ska vi se. Den är borta! Yay! Då kan vi lägga den här i tvättmaskinen. Nu får jag tyvärr tvätta i maskinen bara den här duken. För att jag har inget annat som... För jag vill tvätta den här i 30 grader. Jag har inget annat vitt som ska tvättas i 30 grader. Nej, inte där inne, Emma. Lite onödigt, så får det vara. Jag ska börja med att bara plocka ut allting som står i vägen. Typ tvättkorgarna, mattorna och sånt. Jag kommer faktiskt avvakta med duschen för att alltså det är inte så att den ligger fullt med skit. Det är bara att det är inte så rent som jag skulle vilja ha det för att jag försökte just städa av det mesta jag kunde efter vi hade spolat avloppet och sånt. Men vi ska nämligen tömma kattlådan och städa kattlådan och hälla på ny sand och sånt här. Och det, jag gör ju det i duschen. Så det känns det onödigt att storstäda duschen och sen göra det direkt efteråt. Jag vet inte om vi ska göra det ikväll eller inte. Vi får kolla läget när vi ska tömma lådan sen. Men då kommer jag ju skrubba hela duschen och sånt då. Så jag kommer avvakta med det lite. Och jag kan inte städa tvättmaskinen nu eftersom jag startar den. Så, klar med det badrummet också. Så får vi se mer framåt kvällen om vi fixar lådan senare eller inte. Och så ska jag även rengöra tvättmaskinen. Alltså jag tror inte riktigt så här att det hade behövts egentligen, för det var ju en ny tvättmaskin när vi flyttade in här, så den var ju helt ny. Och vi har inte bott här så länge. Men jag tänker att det är bra att göra någon gång ibland. Så att det liksom inte hinner bli skitigt i den. Jag har ju en annan städvideo på min kanal där jag liksom så här går igenom mer ingående på hur jag städar och varför jag gör vissa saker och sånt där. Så om ni är intresserade av det så kan ni ju se på den videon. Detta har ju bara blivit typ så här vår veckostädning och lite storstädning av andra ställen, typ som jag brukar inte, ja, rensa avloppet som jag sagt. Jag brukar inte rengöra bakom spisen varje vecka. Idag så märks det faktiskt att det har blivit ljusare. För nu är klockan 4:30. Och det är fortfarande ändå ganska ljust ute. Som ni kan se, det är fortfarande liksom ljust på himlen. Yay, så förhoppningsvis så kommer snart ljus och solsken. Jag längtar så mycket. Det är dags för fredagsmys. Nej. Om det så är det sista. För mat. Vi har risotto. Oj. Risotto i denna.
what the fuck, den har inte... Den hade ju inte... gjort någon utpumpning, den var ju så jävla blöd. Jättekonstigt. Jag tänkte att jag skulle fixa med min hudvård. Jag tror att jag ska gå och lägga mig lite tidigare idag. För att jag är jättetrött. Jag längtar faktiskt till imorgon, för imorgon så ska jag byta lakan, tvätta lakan, lite sådana grejer. Och det är så skönt att bara krypa ner på kvällen. Jag ska även tvätta håret och sånt. Men det är så skönt att på kvällen att krypa ner i helt nybäddad säng med nytvättade lakan och bästa känslan. Nu var det bättre. Nu är den liksom inte dyngsur. Den får hänga här på dörren, för jag vågar inte torktumla den. Alltså, sutt. Nu tänkte jag att vi städar tvättmaskinen. Okej, okay. Så jag tänker att jag ska bara torka av den här. För det här är typ så här lite ludd. Från katthår och sånt. Det är inte direkt skitigt. Det var lite katthår. Och jag har bara lite ättika på själva trasan. Den här ska vi ta ut och rengöra. Jag ska öppna den här. Om det går. Jag behöver. Så. Och så ska jag öppna den här. Den här skålen var kanske inte det smartaste. Helvete vad mycket vatten det var i den. Jag kan ju liksom inte så här hälla ut det heller, för här är ingen brunn. Vi får göra så här. Den var inte fett i alla fall. Då skruvar vi fast den igen. Jag har en helt ny flaska ättika. Så jag ska bara hälla ut lite här i. Jag ska torka av denna lite bara. Det var lite tvättmedel. Så sätter vi den igen. I tvättmedelsfacket så lägger jag bikarbonat. Blandat med lite ättika. Så. Och så ska vi köra en maskin här. På 90 grader. Stopp. Så, och sen när maskinen är klar så är tvättmaskinen klar. Och innan man startar den kan man ju torka av invändigt och sånt här. Men vår maskin är liksom inte skitig. Klockan har hunnit bli 9. Jag är lite småhungrig, så jag tänkte bara att jag skulle göra lite kvällsfika. På senaste tiden så har jag ätit sportknäckebröd. Det här är mina favoriter. De här har jag älskat sen jag gick i grundskolan. När man åt knäckebröd hela tiden. Och sen så har jag lite smör på. Sen har jag faktiskt kört med gurkskivor och Aromat på. Men nu har jag ju inte gurka, så de senaste dagarna har jag bara ätit knäckebröd med smör på. Så kul har vi här i detta hushållet. Oh, jag gjorde ett gott te igår. Det här, det är från Lidl. Så här ser det ut. Karamellsmak. Så det jag gjorde var att jag hade i 2 sockerbitar och sen så fyllde jag på med i-kaffe. Så blir det lite så här krämigt och gott. Alltså kolla vårt kylskåp. Här är ganska tomt. Det är inte jättemycket grejer. Den ska ha. Jag har verkligen försökt att så här riktigt rensa ut nu inför när vi ska storhandla.
Här har vi teet. Man kan ju ha i honung också om man vill. Jag brukar skifta lite. Och sen så är det också jättegott att ha i kaffet i te. För det blir lite som typ en te-latte. Kolla på det här. Mums. Jag ska ta mig till sovrummet. Jag kollar ju på Desperate Housewives. Först såg jag och Sebbe det tillsammans. Sen sa Sebbe det är okej att du ser på det utan mig. Så nu har hon inte kommit ganska långt. Jag tror jag är på säsong 4. Kanske. Men jag tycker faktiskt att den serien är skitbra. För att det är så här. Det händer grejer hela tiden. Och det är inte så här. Även fast det är typ så här. Bakomliggande mysterium. Så är det inte så här jätteutdraget. Och det är alltid någonting annat som också händer. Så att jag blir inte så uttråkad. Så jag tycker faktiskt att den serien är bra. Och jag ser den på Disney Plus. De har alla säsongerna skulle jag tro. Eller jag hoppas det. Annars blir jag jävligt besviken. Om det så här tar slut mitt i allting. Och de inte har alla säsonger. Jag hatar när det händer. In her own unique way. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.